Pappis! Va? Sjung nu! Jag må ha leva, jag må ha leva. Jag må ha leva ut i 100 år. Jag vill skaffa leva, jag vill skaffa leva. Jag vill skaffa leva ut i 100 år. Ett hipp hipp för jag. Hurra, hurra, hurra! Hurra, jo! Pappa! Grattis! Happy birthday! Nej, Hans! Vi ska sjunga engelska! Men du! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Tack och thank you. Ja. Torta. Pappa, äter du det? Åh, kan dela man. Pappa. Äter du det? Jag går med det här. Pappa, äter där choklad eller. Ja. Inte nu, ja. Inte nu, Bing. Vi ska äta torta först. Då tar vi tv:n sen. Jo, först. Torta, cake, Swedish cake. Pappa, Swedish cake. Fling sweetie glass och på engelska. Mine, please. Ah, nej, Nathalie. Sweetiesen, lilla prinsessan. Hallå. Hallå. Hej, hej, hej. Oj! Nej men, hej så långt bi, hej! Blinka! Hej! Hej pappis! Hej, hej! Hej älskling, är det gott? Mm. Gott? Ja. Mm-hmm. Ja. Tut. Ja men Hans vill ha... Ja. Blommor. Vad är det där? Jag ska ha blommor. Men vad är det där? Thank you. Thank you. Bye bye. Det här är riktigt. Thank you.